Det har framkommit uppgifter om att kungen är en flitig porrklubbsbesökare. Vad är det som kungen gillar mest med porrklubbar? Det känns bra och spännande och det har styrkt mig otroligt. Skulle kungen kunna tänka sig att avstå från alla dessa besök på porr- och strippklubbar? Om inte annat, så för kungafamiljens skull. Nej, det kan jag faktiskt inte göra. Kungen påstås ju ha börjat besöka porrklubbar redan i väldigt ung ålder. Kan kungen minnas någon tid utan porrklubbsbesök? Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. Inte vad jag påminner mig, va? Nej. Hur länge har kungen varit bekant med Mille Markovic? Oj, vi har ju umgåtts i 40 år eller mer och vi är starka och kriminella. Om kungen lägger ihop all den tid som kungen har spenderat på porrklubbar, hur lång tid skulle kungen då uppskatta att det blir? 38 år i Sverige och även utomlands. Hur ser kungens framtid ut? Kommer det att bli lika många porrklubbsbesök även i fortsättningen? Kungen är ju trots allt 65 år fyllda. Så länge man har någorlunda sinnesfulla bruk och ett sunt huvud kvar så kommer jag köpa vidare och verkligen ge hjärna. Kommer lägga in en ytterligare växel de senaste kommande åren. Har kungen någon ny strategi? Går det att vidare utveckla kungens stora porrintresse? Finns det nya, outforskade områden? Jag kommer att jobba precis som jag gjort tidigare, fast kanske öka intensiteten. Jag kommer resa runt i landet. Kanske få möjlighet att röra på mig här, för jag känner att man blir lite fast här på slottet. Så att trappa ner på porrintresset och ägna mer tid åt drottningen är inte alls aktuellt för kungen, med andra ord? Nej, jag känner mycket lite för det faktiskt, måste jag säga.